Välkomna till mitt garage. Och som ni såg i rubriken här uppe, dags för fortsättning av min Crescent F50 GLX. Och tanken var nu under hösten och vintern, vi får se hur länge det här projektet räcker. Tanken var att uppgradera den här motorn till lite vassare motor helt enkelt. Och varför jag vill göra det? Jo, jag brukar åka mopperally med den här. Och jag brukar köra med Halsta moppers. Och då brukar man vilja hålla en snitthastighet på 70, kanske 80 km/h. Eftersom toppfarten på den här nu är 80 km/h, så är det jävligt jobbigt att hålla en snitthastighet på 80 km/h. För ja, då måste jag varva skiten ur varandra och då kommer man inte må bra av. 70, det är lite halvjobbigt. 60 går, men då blir man frånåkt. Jag vill ha lite mer fart, lite mer ork. Så vi ska se vad jag har köpt för grejer för att kunna uppgradera den här till en 100 plus maskin. Ni som kan sax, ni vet nog vad jag förmodligen snackar om. Ni som inte vet det, då får ni se strax. Vi kör igång! Det här avsnittet är ett betalt samarbete med mopedrenovering.se. Ska du renovera moppe eller trimma den? Mopedrenovering.se är för dig. Speciellt just för veteranmoppar. De har grymt bra sortiment för just veteranmoppar. De har även för nyare moderna moppar. Dock är deras huvudfokus veterandelar. Så behöver du, som jag sa, trimma, renovera eller göra andra saker på din veteranmoppe, mopedrenovering.se. Och jag har ett paket här just från dem. Där jag har beställt lite godis till F50. Så kom här så får ni se vad jag har beställt. Just saxmotorn kommer alltid ligga med varm om hjärtat. Det är för att min 15-års moppe var en Rex Comet Sport 3-veckla sax. Så jag åkte runt på den i 1,5-2 år. Jag var 15, 16, 17 och småtrimmade den. Så att det var ju min första motor någonsin, så att det kommer alltid ligga med varmt om hjärtat. Och när jag ändå snackar om Rex, ni kanske märker med namnet Rex. Namnet Rexy kommer ju från just min Rex Comet. Det är där jag fick en liten twist av namnet, så just därför jag kallar mig Rexy. Det är från min 15-års moppe. Jag fick lite lore där. Men då ska vi se vad jag har beställt här då. Se, vad ska jag börja med? Här har vi motorblock, sax, inte vilka som helst. Ni ser cylinderfoten här, en sax EKF, nytillverkade motorblock. Och för er som kan sax, ja, det är ingen nyhet. Men för er som inte är så insatta i just sax, det här motorblocken, de är så, nu kanske inte så unika längre eftersom de finns nu nytillverkat. Men innan de började göra nytillverkade så fanns det väldigt få exemplar av just sax EKF. För den satt bara på en tysk moped, alltså bara i Tyskland, det fanns inte i Sverige. På en Hercules Supra 50 tror jag det heter. Tillverkades bara, vad jag hört, i cirka 2500 exemplar. Och det betyder att sax EKF-motorn bara fanns i 2500 exemplar. Så att den var väldigt svår att få tag i och jävligt dyr. Alltså, en sax EKF orenoverad, du fick nästan betala 10 000 för en sån.
Men nu har ju mopedrenovering.se tagit fram nya motorblock till Sachs EKF. Så att nu finns det att köpa nytt. Så att nu bör man försöka ta tag i de där gamla originala från Tyskland. Så att nu kan ju vem som helst köpa och få det här, vilket är jävligt bra. Det betyder att även priserna på Sachs EKF har gått ner. Men skillnaden på den här och vanliga Sachs motorer är just cylinderfoten. Den är mycket större på EKF. Och det betyder många känner igen det här. Det här Athena 80 kubik. Man får plats bolt-on med 80 kubik cylinder på Sachs EKF. Och den här ur kartong med rätt kringutrustning ska ge mellan 11 och 12 hästar. Så han borde orka med, jag tror jag åkt 107 km i timmen med en orörd sån här cylinder på min gamla F50 jag hade förut. Jag ska göra lite mer på den här för att få lite mer ork. Så förhoppningsvis orkar med kanske 110, vi får se. Jag kommer inte lägga så mycket fokus på att åka fort som FAN, utan jag vill ha lite mer, kunna hålla lite mer, bra snittfart, ha lite mer ork på botten. Så att Athena 80 kubik cylinder som passar bolt-on på det här blocket kommer bli bra. Och jag har även beställt ett avgasrör till den. Den här känner många till. Så kallade vrålapan brukar den kallas. Jag vet inte om det är Yamarcool eller vilken tillverkare den är. Så vad heter det? Avgassystem Sachs, hög effekt till Athena 80. De här funkar faktiskt väldigt bra med Athena 80 kubikcylindern. Nackdelen med de här, de kallas ju vrålapa med en anledning. De är sjukt högljudda. Så att vi ska se om jag kan försöka packa om den här biten eller bygga om den för mer ljuddämpning. Men ja, det här funkar jävligt bra. Det roliga mopedrenovering.se skickar med lite mer roliga saker. En disktrasa. Det är lite komiskt. Så att se om man kan få frugan att använda den här i köket. Sen ett par vråliga, flådiga solglasögon. Tyvärr har jag glasögon så jag kommer inte kunna nyttja de här. Men ja, jag kan inte ha glasögon på glasögon. Jag har ju solglasögon med styrka. Så de här kan jag tyvärr inte använda. Men vet ni vad? Är det någon som vill ha dem? Jag kan skänka bort dem till någon av er. Gör så här att vad ska vi göra? Vad brukar man göra när man ska dela ut lite gratis grejer? Prenumerera, tummen upp, säg att du vill ha dem. Så tar jag bara en random kille av er. Alltså, det gäller här på YouTube. Om ni ser här någon annanstans så är det kommentarsfält på YouTube. Vill du ha de här, säg till. Så kan jag skicka dem till dig. Som sagt, jag kommer inte kunna nyttja de här. Så att, som jag sa, tummen upp, prenumerera. Och säg, jag vill ha dem, glasögonen. Så tar jag någon random snubbe. Eller kvinna, tjej. Så att, jag kan väl hålla mig en vecka på det här. Så att från och med idag avsnittet läggs upp. Så har ni fram till nästa fredag på er. Då väljer jag ut någon. Så då kommer jag skriva till er, ber om adress och sånt. Så kan jag skicka den här helt gratis. Så jag skickar med något annat roligt. Vad mer? Ja, vi såg ju den här. Ni såg den här dekalen satt upp där. Och skickar med den också. Stor som attans. Vad hade vi mer? Ska vara rädd om cylindern där. Vi ska spana in lite mer på den sen. Topplocket till det. Jag älskar såna här stora bredfränscylinder. Jämfört med vattenkyl. De är så små puttiga. Det var kolv, insug. Just ja. Lite pinbultar till just den här motorn. Jag var osäker på längden så jag tog de längsta de hade. Så vi får se om det funkar. Och sen, ja.
Ni minns ju motorfästena jag gjorde där. Jag svarvade ju egna i aluminium så att motorn skulle sitta stumt. För jag ville inte att den skulle röra sig så mycket. Det blev inget bra. Det vibrerar obehagligt mycket i 65-70. Alltså man får nästan bita fingrar. Det är så jävla skakigt. Så att jag köpte faktiskt nya gummibustningar att ha på EKF-motorn för att slippa den här vibrationen. För de var hemskt jobbiga. De är långt från lika bra balanserade som moderna Derby AM6. Där de sitter stumt i motorn. Eller stumt i ramen. Det var jobbigt. Så att jag tänkte jag måste uppgradera till gummibustning. Ja, här är inget konstigt. Packningar till EKF plus en extra till min extra mellankåpa som jag har till kopplingen. Eftersom jag har ju hemmagjort 3 lamellskoppling. Och vi får se om det pallar effekter från EKF. Annars får jag uppgradera den till kanske en 4 lamells. Alltså, jag bygger en 4 lamells. Jag kommer inte köpa en. Sen tror jag inte att det var den här. Jo, jag fick en sån här. Jag vet inte om det heter bandana. Nej, kom igen. Kommer glasögonen loss. Ska den sitta så här eller? Eller ska man ha den så här? Om man åker hoj och det är kallt. Funkar nog till vilket som. Det ser ut som en rånare, va? Ja. Det var inget mer med det. Nu ska vi snacka lite mer om vad jag tänkte att göra med just den här motorn och tanken och idén med. Just det, skickar med grymt många dekaler. Man brukar få en sån här. Jag har redan en stor samling med det här, men nu vart de ännu fler. Så man ska sätta upp. Visst gör det ont när toppar brister. Även pushåkare har känslor. 6 saxar i en saxask. Kasta inte mopeden i sjön. En moped är ingen moped. Fattar inte. Som man väger får man trimma. I love the smell of mopeds in the morning. Den gillar vi. När fan blir gammal kör han moped. Syftar de på djävulen då eller? Vid tvivel, åk moped. Ja, det funkar ju. Nu har vi gått varvet runt. Men det är kul, såna här ordvitsar som gjort om till just moppar. Ja, det var inte så mycket mer. De här cylindrarna är faktiskt väldigt fina pjäser. Dock kunde man ju önskat att de gjort lite mer överströmmar. De har ju bara en där. Jag hade gärna sett lite fler så att man hade haft 4 spol och 2 boost. Så att de var bara 2 boost där, en spol där och en väldigt ynklig avgasport. Så att den kanske vi kan fylla upp lite bredare. Och det tråkiga med de här cylindrarna, de är kolvstyrda. Det är kolven som öppnar och stänger insuget. Så jag ska faktiskt bygga om den här till membranstyrd. Och det finns faktiskt kit för membran att montera här på. Men jag vill build it, not buy it. Så jag ska faktiskt bygga en egen ridkorg med fräs ur aluminiumblock och passa på ett membran och göra insug så att det passar. Sen avgasporten för det på att inte höja så mycket men bredda. Som sagt, vi får räkna durationen på den här och se vad som behövs göras helt enkelt. Här har vi topplocket med rätt utformad typ av förbränningsrum. Ja, passar perfekt. Och för er som inte förstår hur stor den här cylindern är. Här har jag en originalcylinder till Yamaha Aerox. Här ser ni skillnaderna. Hur stor den är. Lika bred som 2 cylindrar. Och om jag minns rätt så är det
48 mm borr på den här. Och 44 slag. Och jag har ju redan EKF-vev i motorn. Så att jag behövde bara cylindern i princip. Ja. 48 mm borrning på den där. Så att, ja. Det ska bli kul att se vad jag kan få ut om det här. Motorblocken då. De här är ju helt olackerade. Vilket även syns. Det börjar bli lite oxidation på aluminiumet. Plus att jag såg där också lite oxid. Så att jag får rengöra de här, rensa gängorna. Så måste jag lackera dem. För annars kommer det bli svart av oxid. Och det här är ren aluminium. Så det är svetsbart faktiskt. Väldigt vassa kanter. Så vi får göra lite en avsyning och leta efter spån och sånt som inte ska finnas där. Och skicka med bussning där och där i alla fall. Man kan ju önska att de gjort lite mer förstärkning här. För när man plockar mycket effekt, jag tror det här de spricker. På andra sidan, drevaxeln är svaga biten på just sax. Plockar man för mycket effekt så går drevaxeln av. Ska vi se här. Det passar ju perfekt. Ja, nog snackat och bundra delarna. Nu ska vi börja skruva isär motorn från ramen. Shining bright, birds singing their tune, everything feels right. Breezy morning air, clouds keep out of sight. Friends who really care, day turns into night. Sunny days are here, let the worries fade. Dancing in the street, dreams of tailor-made. Breezy morning air, clouds keep out of sight. Friends who really care, day turns into night. Sunny days are here, let the worries fade. Dancing in the street, dreams are tailor-made. Simple joys we find in a world so vast. Hold them in your heart, make the moments last. Let's cherish now every laugh and tear. Life's a melody we can always hear. Sunny days are here, let the worries fade. Dancing in the street, dreams are tailor-made. Every laugh and tear, life's a melody we can always hear. Sunny days are here, let the worries fade. Dancing in the street, dreams are tailor-made. Sunny days are here, let the worries fade. Dancing in the street, dreams are tailor-made. Dreams are tailor-made. Då var motorn ur ramen. Och med det så ska jag faktiskt runda av det här avsnittet. Och som ni förstår, till nästa avsnitt så är det klyvning av den här motorn. För jag ska ju plocka allting här inne till de nya motorblocken. Som växellåda som är fyrväxlad, min koppling, EKF-vevaxeln som vi egentligen är till för, just EKF-motorn. Så
ja, så förhoppningsvis så tyckte ni det var lite kul att jag fortsatte med F50. För det var egentligen ett projekt som jag var färdig med. Jag hade inte alls planer på att fortsätta med det, men trimsugen som man är så vill man bara ha mera. Så jag hoppas ni fortsätter. Jag hoppas att ni vill fortsätta kolla sen till nästa avsnitt som kommer nästa fredag. Så blir det fortsättning på den här F50. Så ja, följ mig gärna på Instagram. Stötta mig hemskt gärna på Patreon. Handla på mopedrenovering.se. Och så syns vi till nästa avsnitt. Det hoppas jag. Vi syns då. Ha det så bra.